Hej! Snart är det dags för Herbert Nathan & Companys julkalender. Den här gången fullspäckad med tips om hur du ska lyckas med din systemimplementation. Hur ska du göra? Vad ska du tänka på? Varje dag ända fram till jul öppnar vi en lucka. Så prenumerera på vår YouTube-kanal så du inte missar något av våra helt leverantörsoberoende tips. Okej, men nu har jag det. Sista tagningen. Välkommen till Herbert och Herbert. Hej och välkomna till Herbert och Nathan & Companys jul. Nu sätter vi den, för jag har ett möte om en minut. Ja, jag vet. Vi har lite krångligt namn, kan jag tycka. Välkommen till Herbert Nathan & Companys julkalender med tips för en framgångsrik systemimplementation.